Florim, förlust 9-2, första förlusten i mästerskapet mot Belgien. Kommentar? Ett tråkigt sätt att förlora på. Vi ligger under med 0-4 efter 40 sekunder. Och det är lite konstigt, lite för tätt in på att analysera just varför. För vi hade bra uppladdning, bra uppvärmning. Killarna kändes taggade, men ligger du under med 0-4 efter 40 sekunder, då blir det en tuff uppförsbacke. Framförallt mot ett så defensivt starkt lag som Belgien. Vad försökte du göra som tränare där när det är 4-0 efter fyra bollar i stort sett? Ja, men där handlar det bara om att nollställa och börja om matchen och börja tänka 0-0. Och försökte med lite positionsbyten och vi fick ju till, vi täppte igen blödningen efter någon minut där. Och sen så, men det är svårt i uppförsbacke att komma ikapp när du ligger under med 0-4. Vad säger du till grabbarna nu för att liksom ändå komma tillbaka efter en sån här dust så att säga? Att vi generellt sett i matchen hänger med bra. Att det är den första minuten där som de vinner matchen på egentligen. Och att vi ändå har en del positivt att ta med härifrån. Det var länge 9-0, men sen så fick ni hål på belgarna till slut. Då. Hur viktigt var det? Jätteviktigt för psyket och jätteviktigt för Magnus att få stänka dit två stycken. Han har ju haft lite svårt att få igång målskyttet nu, så det är skönt för honom att få med sig det. Tack så mycket, Florin. Tack så mycket.